så ska det låta. Ikväll är det landskap och Marika ställer upp med en norsk superduo. Eurovision-vinnarna Elisabeth Andreasen och Alexander Rybak. Och Angelicas lag, direkt från de stora musikalscenerna i Tyskland, Österrike och England. Matilda Hansson och Peter Johansson. Vad vore en söndag utan våran husgud och programledare, Peter Settman? Det var lite otydligt, ja. Ibland luras man. Ni som har hängt med Så ska det låta, ni vet ju att det där avslaget är så viktigt. Det är en stor del av identiteten för det här programmet. Man måste kunna slå av. Och därför är det liksom en liten grej mellan Johan och mig just att man kan ju slå av ett par gånger så där. För att luras lite. Alla tricks är tillåtna. Det är en musikalisk lek vi sysslar med här på söndagkvällarna i Så ska det låta. I kväll så måste jag nog ändå säga att temat, ja, det liknar en landskamp. Ja. Och jag börjar på min högra sida här, Marikas lag. Elisabeth, du har ju tagit steget fullt ut nu till den mörka sidan. Jag har både en mörk och en ljus sida i mig, så att när de kommer tillsammans så här som vi gör idag så blir det bara kanon. Ja, du starkt. Ying och yang. Ja, starkast tillsammans, eller hur? Ja, alltså, när du säger starkt tillsammans, då tittar du på Alexander. Välkommen tillbaka. Du var här för 2 år sedan och... Då var det landskamp då. Då var det landskamp. Ja. Och det bär mig lite emot, men jag får väl säga ett sent grattis. Det gick ju väldigt bra då. Tack. Ja, ni gick ju och vann. Ja. Känner pressen. Ja, det borde du göra, Marika. För det finns otroliga vinnarskallar, eller hur? Mm. Vi har 2 stycken vinnare av Eurovision Song Contest. Elisabeth och Alexander. Yeah. Det kan bli en hård fight. Å andra sidan så hade ni inte det motståndet. Peter, välkommen tillbaka till Så ska det låta. Tack så mycket. Du, dig ser vi ju oftast i samband med musikaler och performances. En riktig entertainer. Ja, det har blivit lite så. Jag har halkat in på den banan. Ja, halkat kan skulle man säga. Skulle bli rörmokare egentligen. Jaså? Nej, ja. Ja, och så blir ju exakt. När du står där på scenen och sjunger allt vad du har så bara, åh vad jag hade velat skruva rör. Exakt. Du, dig ser vi som sagt på musikalscenen och det gör vi ju med dig med, Matilda. Men för tittarna kan jag säga att du är nog relativt okänd. Varför har vi inte sett mer av dig? Jag har varit i Tyskland och Österrike väldigt mycket. Ah. Och på semester då eller jobbat? Jobbat. Ja. Och då sjunger du på musikaler också? Ja. Auf Deutsch. Auf Deutsch? Ja, ja, naturligt. Så, ja, så, genau. Kan du också tyskan? Ja, jag jobbade 1 år, vet du, så sehr gut. Ja, sehr gut. Ja. Men jag var ju vin och pluggade, så det är du också... Du är ju klassisk skolan. Vi har helt plötsligt fått en germansk avdelning, kan man säga. Willkommen. Så skall det låta. Ja, det är roligt. Marika? Du, jag har ju faktiskt norskt påbrå, så att jag kan ju säga att vi är familj här. Ja, vi är familj. Det är inte så många som vet norskt. Det, men... Väldigt bra på ja, men jag är ganska rätt så flink då. Nej, men hur snackar jag? Jag tycker det låter morsomt. Nu känner jag. Ja, nu får vi ihop det, hörni. Jag tycker att det här är grogrunden för en riktig landskamp. Tävlingen kan börja. Jag tycker vi gör så här. Vi börjar med 3 intron. Då är det så att Johan, han har förberett 3 stycken låtar. Han börjar spela dem tillsammans med orkestern. Och om man tror sig veta vilken låt det är, då vill jag att man reser sig upp. Jag pekar, orkestern slutar spela, sen sjunger man. Wow. Då tycker jag vi gör så, vi gör oss klara för intro nummer 1. Ja, det här... Ja, ge mig någon sekunder då. I used to rule the world, seas would rise as I gave the word. Now in the morning I sleep alone, sweep the streets I used to own. 1, 2, 3, oh!
was when I ruled the world. Okej, ska vi se om det kan synge där då? Bam, bam. Okej, får höra då. Visst du kan det se? En, två, tre, oh! Wow, wow, wow! Vilken, där bara pan trampar vi ur pjäxan ordentligt. Så ska det låta. Ja, så, exakt, så ska det låta. Det var ju korrekt naturligtvis. Vi var ute efter Viva La Vida, Coldplays låt, och det blir poäng. Ja. Så här långt, allt gott. Här kommer intro nummer två. Du får gärna vara med. Fyra bullkopp, en Coca-Cola, spela freestyle med fräck musik. Fyra bullkopp, en Coca-Cola, doftar sommar och romantik. Vill du leva och vill du dansa, får du lämna och vill du dansa. Fyra bullkopp, en Coca-Cola, spela freestyle med fräck musik. Ja! Fyra bugg och en Coca-Cola. Det blir poäng för det. Snyggt! Bra Matilda där också. Fånga på. Det är precis den känslan vi ska ha. Så här, förbrödring mellan folken. Är ni redo för det tredje och sista introt? Mm, nu är det chans här. Varsågod Johan. Baby, when I met you there was peace and love. I said I'd get you with a fine tooth comb. I was soft inside, there was something going on. Tender love is blind, it requires a dedication. What is love? In the stream. Ni får poäng för det där. Snyggt marscherat. Tack. Där tog ni den. Ja. Vänner, vi knatar vidare i programmet och då ser vi, ja, Angelicas lag har ett poäng. Marikas leder med två. Vad säger ni? Är ni redo? Ska vi köra en strof? Ja. Ja, jag tycker det är dags. Signum för Så ska det låta. Ni vet vad jag talar om. Det är strofen jag har bakom mig. Den finns ur en melodi. Sex stycken ord är det. Två av dem är bomord. Och kommer man på rött, ja, då går det mot till motståndarlaget. Ni vet hur det går till. Då är det faktiskt Norge som får välja siffra först. Okej, okay. Bettil. Ja, då tar jag sex. Mm, ni tittar bakom sexan där. Ah, ros. Och då går det över. Har vi en siffra? Ja, vi tar en, två, tre. Tre, bra. Vi kollar bakom trean. Där. Ja, två. Det går över. Okej, ska du? Ja. Mm. Ja, men alltså, jag tror vi tar två då. Titta bakom tvåan där. Ska. Lite som bomba. Okej. Vi kan. Ja, men jag tror att det är rätt. Ja, jag gör. Absolut. Bra inställning.
flickan i Havana. Hon har inga pengar kvar, sitter i ett fönster, vinkar åt en kar. Kom du glada sjömatros, du ska få min röda ros. Jag är vacker, du är ung, så sjung av hjärtat sjung. Flickan i Havana stänger dörren av cederträ. Snyggt fångat! Tack! Vad bra det är! Så där, ni plockar den sådär, ja det är självklart. Och ni får poäng för det. Oh, så att det står för det. Ja. Det var flickan i Havana, Evert Taube. Och nu kommer en bonusfråga. Chans på mer poäng här. Flickan i Havana. Anna Karenina. Ja. Den romanen skrevs av en rysk författare som även skrev Krig och fred. Vem? Säger Tolstoj. Tjekov. Du får bestämma. Nej, jag vet inte. Ja, det får det. Då får jag ett svar. Tjekov. Nej, tyvärr. Och då går det över. Och då går det över. Ja, Dostojevskij. Ja. Vi har ett svar. Nej, Dostojevskij. Nej. Mm. Då går det så här. Och då går det tyvärr inte tillbaka, utan då funkar det så här. Nej, ni rörde vidare. Tolstoj är rätt svar. Leo Tolstoj eller Lev Tolstoj. Så att det blev ingenting där. Förutom skam. Ja. Så är det. Hörrni, nu, men vi går vidare. Chans på mer poäng finns det. Marika slag, gör er klara. Ni får välja en siffra av de nya. Nummer 4. Vi tittar bakom 4. Där. Ja. Okej. All, eller... All. Ja, okay. All sång. Okej. Okay. Ja, siden det er så mange tjejer da, i publiken. Ja, så er det. Tjejtjusare. Ja, og vakre menn. Ja, takk. Rybak en gang. She can kill with a smile, she can wound with her eyes. She can ruin your faith with her casual lies. And she only reveals what she wants you to see. She hides like a child, but she's always a woman to me. She wants, she's ahead of her time. Oh, when she never gives up, and she never gives in, she just changes her mind. She's frequently kind, and she's suddenly cruel. She'll do as she pleases, she's nobody's fool. But she can be convicted, she earned her degree. And the most she will do is throw shadows at you. But she's always a woman. Mycket bra. Men poäng blev det inte. Men däremot en möjlighet till att välja en ny siffra. 13. Ja, då tar jag 5. Vi tittar bakom femman. Där. Yeah. Nej. Ja, rött. Det går över. 2. Det måste vi se. Ja, vi chansar. Då vi chansar på hela. På hela grejen. Oj. Det kan gå åt skogen. Eller. Eller.
till Sankt Annans skärgård. Yes, I have the time of my life. No one never felt like this before. Yes, I swear it's the truth. And I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life. Yeah. And I owe it all to you. Woo. Hey. Hey. Come on, baby. Yeah. The girl. I've been waiting for so long. Now I finally found someone to stand by me. Saw the writing on the wall as we felt this magical fantasy. Oh yeah. Now with passion in our eyes, there's no way we can disguise it secretly. So we take each other's hand, 'cause we seem to understand the urgency. Naturligtvis var det, du fattar inte hur nära, så där kan du inte göra. Kom igen, vi testar, alltså, jag blir, du vet, det kan bli, ja, men det, när det blir så uppjagat, då kan jag ju få för mig, ja, Peter kan ta emot mig. Och så jag hade kan jag ta stått, emot det, bejaka. Ja, då hade jag bara boss. Hörrni, det var fenomenalt, jättebra, och det blir poäng för det, ni tog hela strofen. The time of my life. Och det där vet ni var ur filmen Dirty Dancing. Och nu kommer bonusfrågan. Yes. I owe it all to you. Owen heter en Hollywoodstjärna som vi bland annat sett i Woody Allens senaste film Midnatt i Paris. Men vilket är hans efternamn? Wilson. Ja, det är helt korrekt, och ni får poäng för den också. Ja. Så, då är vi den här spelomgången avklarad. Och hörni, vad spännande det blir när vi fortsätter, för det ligger nämligen lika. Härligt. 3 poäng var! Ja, tack för det! Nu har vi kommit fram till bokstavsleken. Ja, ni kanske kan det vid det här laget. Det är ju så att vi har 2 uppsättningar, identiska sådana, med bokstäver framför respektive lag. Jag vill att ni vänder upp och bildar en låttitel av bokstäverna som vi har lagt där. Men jag har gömt 2 stycken bokstäver också som inte hör dit, bara för att förvilla. Har ni förstått? Ja. Bra. Då säger vi varsågod, vänd upp nu. Och det vi letar efter är en låt från 1950-talet. Barbie Gay gjorde originalet. Millie Small gjorde en känd version. Sugar dandy, oh my boy, lollipop, you make my heart go
pop var det. Bra fångat. En låt från 1950-talet och Barbie Gay gjorde ju originalet. Det ger ett poäng. Så, nu tar vi en ny uppsättning bokstäver. Gör er klara, det finns på ett poäng i potten. Vänd upp nu. Och det vi söker är en ballad från 2002. Den kan föra tankarna till mamma och pappa. Secret Garden gjorde originalet. Men det var Josh Grobans version som blev mest känd. Bra! När skymning sjunger i det vilda skuggor sin vaksång tyst för himlens röda sky när natten svävar bort på fågelvingar över det trolska skär då dagen gryr. Rör vid min själ, mitt frusna hjärta ropar av längtan till en lust som föder liv. Rör vid min själ, jag väntar i den tystnad då tusen leten gömmer sig uti. Elisabeth, åh vad fint. Tackar. Och vet ni vad? Vad fint det var. Jag måste väl säga, ni vet att det är en norsk kille som har skrivit den. Nocturne som du sa, Rolf Lövland som skrev Lade Svinge, har också skrivit You Raise Me Up. Jag är jättestolt över Rolf. Ja, tack så mycket. Och det blir poäng. Så. Naturligtvis. Okej, gör det klara. Då tar vi en ny uppsättning bokstäver. Tredje gången gilt. Varsågod, vänd upp nu. Och nu är vi ute efter en riktig soul-klassiker. Rod och Tina fick en hit med låten 1990. Ja! Vi måste vila lite här. Det är lite... Okej, okay, oh, sätta tempo. One, two, three! Come on! Oh! Two can make a dream so real. One can be alone in the dark. Two can make a life.
Det är mycket fint. Och det var ju It Takes Two. Och det blir poäng för det. Bokstavsleken är klar. Och vi går vidare i programmet. Och titta, nu har du, nu titta, titta. Marikas lag har 4 poäng. Angelikas har dragit iväg och har 5. Ja, välkomna till en stor kamp mellan två stora nationer. Vi har Norge mot Sverige och vi har kommit fram till bildkedjan. Och det går ju till på följande sätt att vi vänder upp ett antal bilder, en åt gången. Och då är det upp till lagen att fritt få associera till bild, hitta en melodi som passar. Tror man det, då klonk, slå i pianot och så sjunger man. Och så får man förklara sig efteråt. Är ni beredda? Ja. Yes. Bra, då vänder vi upp den första bilden här. She's a good girl, crazy about Elvis, loves Jesus and her family too. She's a good girl, crazy about Elvis, she loves Jesus and her boyfriend too. Free fallen, fritt fallande. Det var väldigt, väldigt bra sånget, men jag vill säga, den måken där faller inte, den är på väg upp. Det har du rätt i, det har du rätt i. Precis, det här, nu ser vi den där känslan som du visade tidigare, Peter. Glädje som går ner i fullständig. Den är en frihetslåt, free falling, där han glider över, ja, över landskapet. Jag kan ta på mig, det är vi som har satt bilden upp och ner. Egentligen ska fågeln störta. Det blir poäng för det. Det blir poäng för det. Så, då tar vi och vänder upp den andra bilden. Ja, ja, ja. Det är den där, du. Den en skulle ha varit 4 år i Romjul. Och kinta inte som var nästan 5. Och så. Och alla skulle klädd sig ut som påful. Ja, och vannet var och kom i julbok till ett bärsmor hem. Beklagar jag måtte, ja. Ja! Yes! Norge! Ja. Ja. Jag har inte hört den förut. Jag har inte hört den förut. Jag uppfattar... Alf Preussen. Alf Preussen, vet du. Ja. Det var ju väldigt tydligt. Ja. Ja, ni sjöng till påfågeln och det blir klart godkänt. Där kommer poäng. Mm. Bra, här kommer den tredje bilden. Jag vet. Always look on the bright side of life. Always look on the bright side of life. Fint! Och då får jag höra, hur tänker ni? Han tittar genom sin kikare. Han tittar i kikaren. Han ser glad ut, tycker han jag. Han ser jätteglad ut. Så att jag kan bara säga, föredömligt. Jättebra. Ni får poäng för det. Tackar. Bra. Så, då gör vi oss klara. Då tittar vi på den fjärde bilden som kommer här. Vet du vad? Fantasien, då jag känner att det tvingar
Bra! Ja, men alltså, ja, tills det brister och det, all kontroll. Jag älskar den här låten. Ja, oh, det syntes. Lika kul varenda gång. Ja, vad bra, det var jättebra. Du, nu, kära Bettan, hur ser det där ut? Det är ju självklart, han svingar med armarna. Yes. Ja, så här. Så är det förstås. Och i och med att han svingar med armarna så kommer han framåt i livet och når sina mål. Så är det, nu fattar jag vad du menar. Ja. Bra, ja. Det blir godkänt och där kommer poäng. Ah, tack. Nej, bra. Okej, nu skruvar vi åt. Nu är det lite tuffare. Jag lägger i potten 3 poäng. Då vill jag, när vi vänder upp den femte och sista bilden, att det ska bilda en låttitel som jag vill att ni tar. Ni får bara sjunga på den. Då vänder vi upp den bilden nu. Jag ser en svensk låt. Va? Yes! Ja, oh! Snyggt! Oh. Okej. Okay. Fjärilvingar syns på Haga mellan dimmors frost och fjul. Se sitt gröna skjul till laga och i blomman sin pardjur. Något sånt. Yay! Matilda, Peter, Angelica, bra! Fjärilsim, fjäril, vingad, ja. Syns, på. Ja. Och så har vi Hagasessorna där. Haga, det blir 3 poäng oss. Där kommer de. Oj, landskampen fortsätter just nu. Fördel Sverige, men mycket kan hända. Vi har långt kvar innan vi säger tack och god afton. Vi ser på Norges sida 6 poäng. Sverige leder med 10. Då gör vi oss klara för, vi ställer oss vid startbanorna. Nu gäller det. Det finns fortfarande chans här till avancemang. Ingenting är klart ännu. Vi är framme vid spelomgång nummer 2. Det är strofen, men den här gången bara 5 stycken ord. Fortfarande 2 bomord. Så det är lite svårare med andra ord. Norge, ni får börja välja först. Ska du välja eller? Nej, okej. Okay. Ja, 2. Vi tittar på kontroll där. Icke rö. Var det? Stund, det går över. En siffra till. Nej, du får göra det nu. Okej. Okay. Jag skulle gärna vilja ha nummer 5. Vi kollar bakom femman. Där. Jorden. Ja. Precis, en planet. Vem kör du? Vi tror vi har hela. Vi försöker få hela. Nu gäller det att få med jorden. Det är nu som livet är mitt. Jag har fått en stund här på jorden. Och min längtan åt mig hit. Det jag saknat och det jag fått. Det är ändå vägen jag valt. En förtröstan satt en bit av den himmel jag aldrig nått. Jag vill känna att jag lever alldeles.
Kanske hade jag inget val, bara viljan att finnas kvar. Jag vill leva lycklig för att jag är jag. Kunna vara stark och fri. Se Då byter ni, va? Det var många i publiken här i Studio 1 som blev lika tagna som jag själv blev. Det var fantastiskt vackert. Jättefint. Och fint ni gjorde det tillsammans. Sammanhåll. Ja, men det är bara helt plötsligt så springer en över. Det här är ju som den, ni vet, den värmländska skogen i mitten. Det bara springs emellan två nationer här. Ja, men tänk om det var så här i världen, att musiken och kärleken. Ja, men vet du vad jag såg? Jag såg en känsla av hopp. Kanske en del av oljan kan bli vår. Ja, jag vet det. Ja, mycket fint. Det blir poäng till båda. Där. Snyggt. Ja, så är det. Ni fick äran. Ni får också poäng. Så är det. Jättebra. Det var förstås Gabriellas sång som vi fick lyssna till. Och nu kommer bonusfråga. Chans här alltså. Gabriellas sång. Sångfågen. Veronica Maggio har kommit med en hel del hits de senaste åren. Och 2011 kom hennes tredje album. Vad hette det? Satan i gatan. Ja, det är helt rätt. Yes. Ja, det blir ytterligare poäng. Satan i gatan hette det. Så, vad säger ni? Ska vi ta en till strof? Ja. Gör er klara. För här kommer fem nya ord och det blir Norge som får välja siffra först. Okej, okay, jag väljer fire. Fire, vi tittar bakom fire där. Maj. Mm. Maj. IG tror jag. Alltså att du hann så många ord. Och
ukulele. Ja, men det var ju ukulele som fick vara med. Jättebra. Ukulele var med och det var fiol. Kör med tjejerna och hela bandet. Det var strålande, mycket bra. Och det är klart ut godkänt för Maj. Jajamän. Och som belöning, kära du, får ni välja en siffra till. Vill du välja den? Fem. Fem. Vi tittar bakom fem. Där. Nej. Ah, cards rött och då går det över. Jag tar två. Vi tittar bakom tvåan. Där. Played. Played. Ja, men det är inte. Varför? Spelar man cards? Är det the winner? Varför? Är det? Eller vilka? The winner. Men är den inte det? About things we've gone through, though it's hurting me. Now it's history. I played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say. No more ace to play. The winner takes. The winner takes it all. Riktigt bra. Det blir poäng för det. Snyggt fångat. Är ni med på mer poäng kanske? Nu kommer bonusfrågan. I've played all my cards. Spelkort. Ett spelkort. Ace of Spades. I en känd låt av ett brittiskt heavy metal band. Vilket? Motorhead. Ja, det är Motorhead som gjorde det. Ja, det visste Peter. Så. Och det blir ytterligare poäng där. Vänner, den här spelomgången är över, men inte programmet ännu. Fortfarande kan mycket hända. När vi summerar hur det ser ut nu så har Norge 7 poäng. Sverige har det dubbla, 14. Applåden för Johan Landqvist och hans orkester! Nu är det dags för slutspurt. Vi har kommit fram till titelmatchen. Här finns 5 poäng i potten. Och jag har ju 5 stycken titlar som vi har gjort om. Men jag tror nog att ni kan gissa vilken titel jag är ute efter. Först ut är en engelsk låt. 39-gradig yrsel. Dom, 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 dom. I never knew how much I love you. Never knew how much I care. When you put your arms around me, I get fever on something. You gave me fever. In the morning, fever all through the night. I said fever, yeah! In the morning, fever when you hold me tight. I said fever when you hold me tight. You got fever when you hold me tight. Fever when you hold me tight. Oh!
fångat, Peter. Ja, tack. Så är det förstås. Fever, det är ju 39-gradig yrsel. Peggy Lee, Elvis Presley har gjort den och ni får poäng för det. Bra. Så. Är ni med nu då? Ändra på däcket. Här kommer nämligen titel nummer 2. Det är en svensk låt. En Amazon i Gucci box. Va? Jag kan inte sjunga den här. Jag är en tuff brud i lyxförpackningen. Tuff brud i snyggt fodral. Jag är ett litet stycke dynamit, maskerad till sockerbit. Jag är en ja. Jag är jättetuff. Ja, en tuff brud i lyxförpickning, höll jag på att säga. För förpackning menar jag. Det blir poäng för det. Snyggt fångat där. Bra. Okej. Nu gör vi oss klara. Händerna på täcket. Här kommer den tredje titeln. Det är en engelsk låt. Du har innehav av en själsfrände. Va? Ja, det var där det lät först. Men det var så... Jag var lite mesigt. Vi kör den allihopa. Close your eyes and think of me. Soon I will be there. To brighten up even your darkest night. You just call out my name. Mycket bra. Då vet ni det där hemma, att är det så att ni behöver en vän, ring, så ska det låta. Jättebra. Där får ni poäng för det. Så. Kom igen i Norge! Kom igen i Norge! Nu gäller det. Nu kommer den fjärde titeln. Den här drar jag till. Så nu är chans här nu. De kanske inte hör. Det är en engelsk låt. Ja. Är det inte en framåtriktad fotrörelse i knoppen? Fotherkick. Oh, ja, okej. Okay. Jo, det är den du sa. Ja, det lönar sig när jag var så tydlig. Ja. Bra! How lucky can one guy be? I kissed her and she kissed... Like a fellow once said, ain't that a kick in the head? Yeah. Her room was completely black. I hugged her and she hugged back. Like a sailor said, quote, ain't that a hole in the boat? My head keeps spinning. I'd go to sleep and keep grinning. If this is just the beginning, my life is
everything's gonna be beautiful. She's telling me we'll be wedded. She's picked out a king-size bed. Oh, I couldn't be any better, or I'd be sad. Oh, and oh, tell me quick. Oh, wait, that a kick? Yeah, ain't that a kick? Tell me quick. Tell me ain't quick. That a kick? Ain't that a kick? In my head. Det är klart det blir poäng. 8 är det då. Ja. Ja, jag räknar ihop, nu ska vi se. Jag räknar ihop lite enkelt. Sång, 1 poäng. Fiol, 2 poäng. Och sen att du tar hand om Mats på ett jättefint sätt. 3 poäng. 3 poäng får ni för det. Så mina vänner, avslutningen är här. Nu är jag ute efter en engelsk låt. Den femte och sista titeln. Ta inte i tu min vanligaste pepparkaksform. But don't go breaking my heart. I couldn't if I tried. Oh, honey, when you knocked on my door. Oh, I gave you my key. Så, ta inte i tu min vanligaste pepparkaksform, och det är ju hjärtat. Don't go breaking my heart. Elton John och Kikiri gjorde det, och det blir poäng för det. Ah. Vänner där hemma, ni har ändå varit med om en landskamp utan dess like. Vi avslutar titelmatchen, och vad kan man säga? Don't go breaking my heart. Men nej, det har ni faktiskt inte gjort. Ni har lappat ihop ett nordiskt hjärta. Vi kan konstatera, det skiljer 8 poäng. Snyggt jobbat. Ja, 10 poäng. Medans Peter, Matilda, Angelica. Föga kunde ni ana vad som skulle hända denna kväll. Ni gick och bär vår nation på era axlar. 18 poäng. Snyggt jobbat. Kära vänner, ni där hemma, tack ska ni ha för ännu en timme tillsammans. Musikalisk lek när det är som bäst. Tack för uppmärksamheten. Ha en skön vecka som kommer nu. Så ses vi igen nästa söndag. Tills dess, allt gott. Hej då!